krigarmatch du gör. Extremt jämn fight. 2-1 i slutändan. Vad säger man efter sån här fight? Det var bara att köra. Det var finalen och sista matchen. Det var turnering som man har hållit igen sig lite. Men det var final, det var bara att köra. Bara roligt där inne. Efter andra ronden kände jag att det var bara att köra. Det var jävligt roligt. Började rama hur grym som helst. Bästa motståndaren. Jag är jävligt tacksam för allt. Mina vänner, mina coacher och alla som har varit här stöttat mig. Åkte du hit med tanken på guld? Ja, helt klart. Det fanns inget annat. Det var guld. Guld var helt säkert. Buriram, han är ett ganska stort namn. Hur känns det? Det måste vara det tuffaste matchen någonsin. Ja, helt klart. Helt klart. Jag var väl lite som en underdog hela turneringen. Ingen visste vem jag var. Så det gör det bara roligare. Det är alltid roligt när en underdog vinner. Och det var grymt. Det var jävligt kul allting. Vad säger du nu till alla som har hjälpt dig, stöttat dig, familj, vänner och alla? Vad säger du nu? Tack så hemskt mycket. Jag har 4 kompisar som har åkt hit från Göteborg och stöttat mig alla matcher. Min familj har varit här hela turneringen också. Tack så sjukt mycket till mina coacher också som har jobbat med mig under ett halvårs tid. Det har aldrig gått utan dem. Vad är härnäst för dig? Nu är det äta mat. Det är bara fokus på mat nu. Inget annat. Sen blir det någon match framöver. Vi får se. Det blir det säkert. Du är jättegrym. Stort tack. Tack så mycket. Här får du tröja med dig också av oss. Du gjorde så bra match. Ja, tack så mycket. Varsågod.